Jag heter Isaias Isak och är 44 år, bor i Göteborg. Tjena, tjena. Läget? Det är fint, kolla. Bra, tack. Jag är uppväxt här i Lerum, strax utanför Göteborg. Spelade i ÖIS fram tills jag var 16 då, junior. Och sen dess så är jag en supporter. Hur går det med David då? Jo, små steg fram. Min bror David Isak är svensk medborgare och EUs enda samvetsfånge. Han var aktiv i Eritrea och startade landets första tidning och skrev om kvinnors situation och han granskade makten. Och det var något som han gjorde varje dag tills regeringen i Eritrea slog ner mot den privata pressen 23 september 2001 och fängslade honom. ÖIS har ju engagerat sig genom att vara aktiv på sociala medier. Man har en kampanj som heter Ännu en fredag på Twitter som slägger ut med olika personer, alla som jobbar i klubben eller det kan vara någon funktionär, det kan vara någon spelare. Så att det genomsyrar hela klubbens engagemang och det gör man då varje fredag för att upplysa omvärlden om David. Framtiden för David kanske är svår att säga här och nu, men det som är viktigt det är att vi alla engagerar oss. Det håller hans liv i hopp.